Sig som amerikaner. Och i Sverige det är tillåtet att man blir hemspråklärare. Och vi vill hålla den positiva delen om vår kultur. Det spelar ingen roll där vi är. Jag tycker att vi skulle... Vi dansade tillsammans med min man. Det blev olika delar. Män får se, kvinnor får se. Men vi vill hämta tillbaka våra kultur så vi kan dansa igen tillsammans. Bra vi vill. Men nu när vi kan... Ibland barnen har sig. Man sätter mjölk. Och den andra ibland du sätter koppkött på männen och pojkarna. Inte koppkött. De glömde också att göra sån här. Mammorna glömde att lära sig deras kultur. Jag tror att de har många saker har försvann. Denna naturen och det är bra. Men nu de började använda plastik som man hämtar från utlandet, kanske med gift eller olja eller bensin eller någonting. Så istället att de skulle göra sådana saker, de började använda den här plastiken. Och många blev också. De sätter mjölk där och det luktar. Så vi kämpar att vi ska hålla den här kulturen som folk vet. Och träna igen tjejerna och att lära sig och lära sig. Så de kunde använda natur. De behöver inte köpa från sådana som folk kastade. Så jag är glad att ni fortsätter det. Och det är kvinnor som gör. Och det är kvinnor som gör, inte männen. Männen tänker inte så bra, de bara... Och den här? Är det någon som kan tänka sig vad det är? Vad det är? Sådana som man sätter någonting i föret också. Så det blir så särskilt för männen. Så de vill inte... Så när de sover, de sätter så. Det var allt. Eller? Facklamelen. Många använder här i Sverige. Många använder traditionella kläder. Så istället att de skulle ta väck, de tar så Wow. Vi jobbar med socialståndsförvaltningen i Malmö. Vi kom till Sverige 7 år sedan. Min kollega Aisha har varit i Malmö i 3 år och tillbaka för att hjälpa folket i Somalia som är fortfarande sitter i konflikt. Vi är fortfarande här i Sverige för att
jobba, hjälpa till somalifolket som kom till Sverige och är nya här i Sverige. Vi bedriver en liten förening också, Somalisk freds- och utvecklingsförening bedriver vi i Malmö. Vi kom hit idag för att stödja och visa vårt stöd till den somaliska föreningen i Svallov idag. Jag är särskilt glad att säga idag här i Svallov att det var jag som ringde till Svallov kommunen på den första dagen då en somalisk människa flyttade till Svallov kommun. Det var Halima år 2010. Jag hoppas att Halima kan säga lite på svenska idag, men då kommer hon inte ringa till den den människan som kopplade med flyktingarna, kontaktpersonen i kommunen. Hon ringde mig i Malmö och jag satt på biblioteket och pluggade. Jag ringde till kommunen för att få lite information om samhället i Svallov. Så jag berättade för Halima i Karlskrona och övertygade henne att flytta till Svallov. För att det var en kompis till mig i Somalia. Övertygade jag henne för att närma sig till mig i Malmö. Idag är jag extra glad faktiskt att det finns så många somalier i Svallov och att vi är här. Jag är extra tacksam till Aisha som åkte tillbaka till Somalia och hjälpa till kvinnor och barn i Somalia. Och med sig så många kulturella grejer som vi inte har i Sverige. Jag kan säga